Han hade inte det förra helgen, nej. Kör den här, vad heter det, mot pall igen och du drar ner skit honom i näsan. Vem har han barn? Jag vet fan, någon från Lina har han heter. Ja, det var någon Lina som läste något, eller han skrev någonting. Repeat, tack. Oh, sexy, I know it. Sexy, I know it. Arbetar på firman tappen. Inget jävla Facebook.